God morgon babes, hoppas allt är superbra med. Oh my god, kolla på det här Bella, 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 Bella. Va? Jag vet. När brutan solen failar. Nej, usch. Ah, oh my god, aldrig hämt mig för. Ah, idag är det en ny dag och kolla på den här utsikten. Värsta jag har sett i hela mitt liv. Den finaste någonsin typ. Här kanske inte så fint, det är ett varuhus liksom. Men här, nu snackar vi. Alltså det här är så häftigt. Hudson River, floden mellan New Jersey och New York. Liten bro där borta. Och så ser man hela New York. Alltså det här är helt galet. Den har jag varit uppe i. Vi var uppe i en vlogg, en parstellbildning. Jag vaknade i natt och såg. Alltså när jag skulle sova. Det är så fint på natten också, så det är så mycket ljus. Så jag låg upp och bara, oh my god, det är så fint. Alltså det är massa blåa lysen, typ på här och lite rött och rosa. Och jag bara, wow, det här är ju goals. Och så var det såhär, världens solgung bakom de här byggnaderna. Och jag bara, det här är goals. Så jag vaknade mitt i natten, jag kommer inte ihåg vilken tid det var. Men jag bara, oh my god, ska jag upp och ta en bild? Och så bara, nej, så somnade jag om typ. Alltså kolla vad fint, oh my god, helvete. Och jag trodde det här var ett hotell. Men det här är 45:e våningen. Och jag tyckte det såg ut igår som en lägenhet. Jag bara, tänk om någon bor här för fan goals. Men mamma sa att det var någon som hyrde ut den här lägenheten. Och jag bara, oh my god. Alltså det är något av det coolaste och snyggaste sättet någonsin. Om jag hade bott här så jag hade dött. De som bor här, helvete. Alltså vilket jävla goals ställe ni bor på alltså. I New Jersey kanske. Men det är precis vid New York där borta liksom. Så att alltså vad fan. Ja, men om ni inte sett de andra New York-vloggarna, kolla in dem. Och glöm inte att glöm inte att prenumerera så får ni ha det bäst. Nej, nej, men vi ska ner nu, äta frukost. Kanske gå på Cheesecake Factory. Aldrig varit där, älskar Cheesecake Factory. Men nu kör vi. Woohoo! Häng med. Åh nej. Jag måste höra vad du säger idag. Åh oh, fy fan. Det här var typ 8 år. Jag visst får vi. Det är där, men det säger mer. Oh my god. Hörde du? Oh my god. Jaha. Hörde du? Så, nu ska vi gå och äta frukost. Nu står jag nere på väg mot lobbyn. Så nu tycker jag vi går till lilla lobbyn här. Eller jag, ja, det är en lobby. Jag trodde det var ett hotell, men fan, det var inte ett hotell. Fan, stelt. Här står de. Vad fint. Vad fint det är. Åh, oh, underbart. Är den riktigt bra, så? Ja, oh, nej. Vad mysigt. Sådär. På väg to... vad är vi på väg till nu? Något matställe som kan kallas frukostmål. Ja, Amanda är min vlogghållare idag. För jag vloggar med min lilla, men nu idag vloggar jag mina stora bara för att få en jättebra vlogg. Så. Hon bara, Amanda, kan du vara med Riley till mig, Jocke? Jag bara, aha. Nej, okay. Hon är min Riley och jag är hennes Jocke och Jonna. Jaha, så du är två igen? Ja. Desto fler, desto bättre. Okej. Är du Jocke? Aha, hon är Jocke och jag är Jonna. Ja, jag tänk om man skulle Jocke. Se det här nu, alltså fan pinsamt, jag dör. Ja, ja. Skit i, det är kul Jocke. Du är Jocke och Jonna. Ja. Men ja, ja, vi fattar nu. Där uppe var vi, längst upp, eller näst längst upp. Där. Cool. Jaha då. Vi sitter ju på Starbucks nu, som vanligt. Vi har ju världens finaste utsikt här, men han förstör. Men jag ska visa er. Det gör vi hela New York. Ser ni? Det är helt galet. Wow. Alltså, vi får säga att vi är New Jersey, för alla kanske inte fattar det. Men Viran, jag har redan förklarat det, hoppas jag. Annars så förklarade Viran det nu. Bra, Viran. Så, han flyttade egentligen på sig den där rackaren. Och kolla på det här, det är fan sjukast jag sett. Det är så beautiful. Och där är nu nya tornet för World Trade Center och ja, resten av andra fina torn. Jag tror det heter One World, Bella. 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 Ah, One World tror jag att det heter nu istället. Det här blev min Starbucks coffee breakfast. Jag vet inte vad det är, men den här är en kaffelatte i alla fall. Stor. Vad tog ni till frukost, tjejer?
Va? Vad tog ni för frukost? En plain bagel med cream cheese och en frappuccino mocha. Nice. Kolla vilken söt dans de där gör. Jag spillde mjölk i hela mitt ansikte nu. Nu ska jag dricka igen utan spillet. Jag bara hällde den såhär, men jag har setting spray så att min smink höll. Tack, tack. Nyx. Jag köpte den från Nyx, den setting spray, den var fett bra. Den har jag inte kunnat sluta. Den är ganska billig faktiskt. Ja, ingen reklam den. Kolla Bella, vilken utsikt vi har! Ja. Tänk om man hade den här utsikten varje dag, så den här utsikten! Åh! Oh. Åh, så fint! Remember this. Och sen här, oj, nu går jag före Empire State Building. Men den kommer snart till syn igen. Här, nu ser vi Empire State Building från långt håll. Dagsljus och sen resten av Manhattan där. Så nu ska jag till andra sidan och besöka, vänta, har jag en, den där långa rackaren faktiskt. Vi ska till One World eller vad den heter, ja, AK förra World Trade Center. Ja. Nej, jag vet inte faktiskt vad den heter nu när du ser sådär. Jag ser den värsta fjanten med den här som bara, det får jag vlogga med den här då. Nej, det ser lite cool ut. Ja. Cool. Ja. Hela familjen bara går. Går, nu ska jag åka tåg. Shit, ni som sett med andra vloggar, ni vet att Bella, den här stationen är så mycket snyggare än alla andra stationer vi varit på någonsin. Vad hände liksom? Jo men vi är ju shoppingcentret Bella. Är det? Ja, du vet vad vi var på, typ, vi filmade det här för typ andra eller första eller tredje vloggen. Det är så fint här inne. Shoppingcentret, det var typ såhär H&M, någon annan butik och jag bara kul. Kul, och så gick man en jättesmal väg. Och så kommer man ut i årets största jäkla, ska säga aula, säger man så. Det är så jäkla stort här. Man ser att det liksom är nybyggt och fräscht typ. Ser ni? Och det var jättelitet först, sen kom ut här och bara, oj! Här var det stort. Men vi ska till vårt centermuseum tror jag. Shit, vad den i hörnen där. Filma, jag reste en fin fokus. Den filmar nu. Oj, vad vackert där. Jäklar, det är så stort. Och det är så... Här står massa namn också. Det är så sjukt. Och så försvinner de ner där. Alltså allt vatten, det är så, alltså så här mäktigt liksom. Vattnet bara glittrar. Alltså så glittrar verkligen. Jag tänker bara på de som, alltså alla som var inblandade på något sätt. Som har någon som är nära, kär, som var med. Alla de som bara, alltså var där. De som gav sig på och räddade dem, alltså det är så här, eller försökte. Det är sjukt vackert i alla fall. Vad tycker ni? Hemskt. Man känner typ alla själar, såhär sorg. Jag vet. Alltså när jag tog namn, nej det här kan vara någons pappa. Det här kan vara någons, nej Michael, det här kan, ja men det här kan vara pappor, mammor, morbror. Allting. Man kan fatta att det var hemskt. Vänner. Det här är bara sjukt. Här alla planen var kraschade och de började någonstans. Där ser man att ett av planen började. Åkte. De tog över. Där tog de över och så kraschade de där. Så var en kvart emellan, det är helt sjukt. Tänk att den där radiomasten, det här är kvar den. Alltså tänk vilket, det är bara sjukt. Tornet ramlar ju över den här och sen
Sen alla brandmän som var här inne dog ju. För att de var ju på väg upp när det rasade ner. Tyvärr så. Den där delen. Den delen där. Är den här delen faktiskt. Det är fan helt sjukt. Det här är helt sjukt. Vi bara kollade in bilden jättenoggrant. Alltså gud vad läskigt. Den där t-shirten bärdes när de dödade Osama bin Laden. Sen där sitter de och följer live när de skulle döda honom. Och sen lite andra grejer, typ såhär, de tog en tegelsten från hans hus och så vidare. Vart är vi någonstans just nu? Ja, hon kan inte namnet, men lugnt. Ja, och de, vi blir serverade också, det är rätt coolt. Ja, de har en restaurang på Burger King. Och vi, jag beställer en Sprite, Amanda beställer en islatte, va? En macka, eller vad det heter. Så kommer det snart. De har överröst oss med massa olika såser. Vi fick typ 5 olika så här likadana majonnäs, och så fick vi in någon annan sås. Och jag älskar ju sås, så det är ju nice och liksom. Dipper. Ja, men det var ju dipsås jag menade. Ja, det är det jag snackade om, eller? Ja. Hon tog en crispy chicken. Hon tog du? Fiskburgare. Och Sprite. Nice. Ja. Vad tog du, lilla bajskorven? Jaha, kul. Vad tog ni två? Ja. Fisk, och sen han tog någon jävligt stor burgare. Mm. Det är bara allting. The double quarter pounder. Big Mac plus. Jag vet inte varför det är så, men jag är så mesig när det kommer till höga höjder. Önskat inte var så, men det är ju verkligen så. Ja, jag vet inte, se helt enkelt. Vi gick ju. Jag filmade nu, så var det jättepinsamt. Jag bara, en polis som bara. Jag bara, som vaktar runt omkring, det är så mycket poliser här i USA och runt här i New York har jag märkt. Han bara, jag bara, ja just det, fan stelt. Vad ska du göra liksom? Åh, oh, vad fint, det glittrar rosa. Bella, det glittrar rosa på marken. Ja. Här. Rosa. Fint. Ah. Det tar ju aldrig slut. Det ser ut som världen upp mot himlen, även om det såg magen upp i himlen. Nej, det blev inget då. Alla biljetter var utsålda. Nej! Nu ska vi in på Carlos Bake Shop. Så det finns ett tv-program om, men jag har inte sett det, men alla andra verkar ha sett det. Man måste köpa en pizza. Jag tog en jordnötssmör, pappa tog en jordnötssmör, mamma tog en caramel, och Viran tog en sån här med olika färger. Vi taggade Viran. Vad tog du då, Bella? En vanilla... Med lite strussel. Så de smygfilmade mig när jag skulle bajsa. Ja, just det här, Trisa. Vad fan är ljudet då? Jag satt där och bara, jag har inte bajs på flera dagar, för det går inte bajs här i USA. Och så bara helt plötsligt när jag klämmer ut en kår för en gång och skulle, och sa det till Bella, då ska hon filma mig. Det här är amazing. Jag vet inte om jag ska höja. Wow, jag kommer sakna den här, alltså den här. Oh my gosh, det åker sådana här helikopter överallt, men oj. Det här är helt galet. Helt galet. Vänta. Oh, det är så fint. Jag älskar det här. I don't wanna go home. No, you don't wanna go home. I don't wanna go home. Oh my god, jag fick kolla nyss att jag fick värsta zoomen. What the fuck? Visst. Vänta. Oh my god, jag visste inte om där. Okej, ser ni bakgrunden nu? Babes. Visst är den fin? Okej, vi ska gå i alla fall. Vi har åkt på det där stället nu. Det där stället. Det har hänt jävligt mycket sen dess. Jag orkar inte äta upp min tårta. Sen kom någon gubbe och gick ner i spagat och bara, oh, I love you. Ja, satt med man bara, I love you. Jag bara, Och Viran bara, Och sen såg vi en sån här tax, en minitax eller en kanintax.
Och nu går vi med den här jätteunderbara bakgrunden. Här är Empire State Building. De där fåglarna försöker härma den där. Man kan säga att det är några flygplan här. Ja, jävligt mycket flygplan. Det är galet mycket flygplan. Alltså det här är så fint. Wow. Den här utsikten vill jag ha varje dag. Ja, det jävla helikoptrar. Vilken jävla utsikt. Alltså jag kan inte sluta. Jag vet inte om ni förstår vad jag, hur mycket jag gillar den här utsikten. Men alltså jag gillar den starkt. Kolla. Oh my god. Oj jäklar, där uppe. Aha, nu ser jag härifrån. Där uppe, ser ni där uppe? Det är där man tar bilder om man åker upp i den här rackaren. Så visst tänkte jag idag, men ja. Hemma igen, vi har shoppat jättemycket och jag tänkte visa något som jag tjatar i de andra vloggarna. Alltså, vad är det med mitt hår just nu? Jag vloggar lite de här innan vi slutar. Är det Bellas? Ja. Säg hej då till vloggen. Hej då! Godnatt! Godnatt! Godnatt, pappa! Godnatt! Godnatt mamma. Godnatt, pappa.